Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i det nionde loppet. Körning om ledningen mellan hästar nummer 5 Nicole LH som är på väg mot ledningen. Invändigt finns 3 Red Silvio. Utifrån kommer nummer 7 Quick Love Try. Hängande i tredje spår fortfarande där bakom nu i andra utvändigt nummer 4 Torvalf Jubb. Ryck på ledaren är Textens. Sedan i tredje invändigt nummer 6 Atalanta BFL. Ur den första kurvan då nummer 3 Red Silvio är på väg att ta över. Gör också så, följde rygg då utav 5 Nicole LH först i andra spår. Nummer 7 Quick Love Try. Halvvarvet på 17,4. Vi har tredje invändigt för nummer 1 Textens. I spåren kommer 11 Majestic Råde. Just nu andra utvändigt för 4 Torvalf Jubb. Nummer 11 Majestic Råde är fortsatt på väg framåt i tredje spår. Kommer strax att landa som första häst i andra spår. Det var 1300 meter kvar till mål. Med nummer 3 Red Silvio i ledningen utvändigt. Nummer 11 Majestic Råde. Ryggledaren 5 Nicole LH. Andra utvändigt 7 Quick Love Try. Varvet på kilometertiden 16,1. I tredje invändigt hittar vi nummer 1 Textens, tredje utvändigt 4 Torvalf Jubb, fjärde invändigt 6 Atalanta BFL, fjärde utvändigt nummer 12 Sparkling Ladej, femte utvändigt nummer 10 Mr. Lebo. Vi har som sista häst i andra spår 9 Lady Gwendolyn och sist på innerspår nummer 8 Bonareds Baron. De går ut på den sista bortre till attack i tredje spår nu, nummer 4 Torvalf Jubb. Samtidigt som ledande 3 Red Silvio kommer för 1500 meter. 4 Torvalf Jubb går bra i spåren. 1500 passerades på 16,2. 4 Torvalf Jubb är på väg att ta över när vi har dem inne i slutsvängen. Ny ledare 4 Torvalf Jubb följd av 3 Red Silvio. Klar ledning med 400 meter kvar för nummer 4 Torvalf Jubb som drar undan. Allt jämt som tvåa nummer 3 Red Silvio. Fram som tredje 12 Sparkling Ladej. Men i en klar ledning vid upploppets början 4 Torvalf Jubb som har många längder ner till tvåan 3 Red Silvio och 3an 12 Sparkling Ladej. Johnny Takter kan finåka den sista biten. Han kommer att vinna helt överlägset med nummer 4 Torvalf Jubb. Johnny Takter. Hälsar Johnny välkommen fram till vinnarcirkeln för att ta emot hederspriser tillsammans med ägarna Stall Jubb. Varsågoda. Stall Jubb representeras av Ulf Broberg. Hur känns det här? Jättebra. Jättebra. Vad visste du om hästen som man inte kunde läsa resultatraden? Ja, jag vet ju att han är jättebra. Såg han i derbykvalet. Satt fast lite där. Galopperar som favorit nu. Sist på Jägersro. Ja. Stall Jubb, ni äger, har ju fött upp och äger en hel del hästar. Vad är tjusningen med det här? Ja, det är det här. När man vinner, när vi kommer fram hit. Så att, och Johnny har ju 100% med Torar. Johnny Takter är ju kusken som vann med Torar Jubb. Som, hur många pannluggar har den här hästen? En, två. Två är det? Två. Det är ovanligt. Det är inte mycket. Nej. Grattis! Tack så. Vilken långsida. Ja, fantastisk prestation faktiskt. Det, han värmde bra, det kändes bra i värmning, men ett sånt lopp som han gjorde idag, det hade jag vågat drömma om. Det här är ju en häst som har en liten jobbig aktion kan man säga. Det är armbågsskydd, han går väldigt högt, har mycket balans, krävs bakom, men det bara flöt på så fint då. Ja, faktiskt. Han har som du säger, han är lite tung i hela gången alltså, men han går fort tycker jag. Det stämde riktigt bra för honom. Han är tydligen rätt balanserad också för att det flöt på bra. Han har inte varit alldeles säker. Så att han är en bra tränad häst. Finns det aldrig något sånt där omen att när man har fått så mycket så stor ledning att den här hästen skulle slappna av, bli ensam, falla ur aktionen, bli oskärpt? För du ledde ju väldigt stort in på upploppet. Vad tänkte man som är på som kusk?
Jo, det så har väl hänt ibland också, men det kändes rätt så att det gällde att hålla gången lite, så att nej, i det här fallet så är det nog bättre att köra lite på. Vad kommer du ihåg för övrigt av denna vackra höstdag på Åby? Jag vet inte den här. Vad tänkte du på? Något speciellt eller? Om du kört någon som kändes fin men galoppera och lite oturligt eller något? Nej, jag tycker det har varit mycket dåliga prestationer som jag har kört. Jag vet inte, det kändes som inte har varit min dag. Men jag har kört en bra tvååring mot Lutfi och någon annan också. Den här rättar ju till mina siffror i alla fall. Härligt, vinner du på lördag med Binemme? Vi ska vara med och slåss om det. Hästen är bra ordning och jag tycker han är väl en av dem som ska kunna räkna sig loppet. Spets och slut? Ja, jag vet inte om det behövs spets och slut, men det är klart att omöjligt är det inte. Men det är lite konkurrenter, men det är bra häst, väldigt bra häst. Det känns som formen är på väg bara. Lycka till då. Grattis! Tack så bra. Toralf Jubb, hästen med två pannluggar. Han vinner lopp nummer 9, V3 avdelning 2. Tränas av Karl Ärekorp i Halmstad och ägs av stall Jubb.